I nuläget så släpper vi ut alldeles för mycket koldioxid i världen. Och vi kommer börja minska det dramatiskt under de närmaste åren. Men det är svårt att veta vilken del av mitt liv det är som släpper ut mest. Och vad är det jag ska ändra på för att det ska göra skillnad? På klimatkontot.se så kan man fylla i information om sin livsstil och få svar på vad är det som är stort och vad är det som är smått. Och hur stor är min egna påverkan? Nu är jag här på klimatkontot.se. Man fyller i information i fyra kategorier. Så det är boende och resor, mat och övrig konsumtion. Jag kanske har åkt till Spanien fram och tillbaka med ungefär 7 timmar. Nu kommer jag till matkategorin. Här får man först fylla i hur mycket man äter av olika proteinkällor. Och så fyller man i hur många portioner som man äter varje vecka. Då kommer vi till den sista kategorin som är konsumtion. Här får man först fylla i hur mycket skor och kläder som du har handlat det senaste året. Och sedan räknar klimatkontot ut hur stora koldioxidutsläpp du har i dessa kategorier. Och sen på slutet kan man jämföra sitt resultat med Sverigemedel eller världsmedel. Och man får även konkreta tips på hur du kan sänka din klimatpåverkan utifrån de svar som just du har lämnat. Klimatkontot är till för alla. Det är en gratis och reklamfri tjänst. Vi hoppas att användarna får en bättre förståelse för sin egen påverkan och att man får en aha-upplevelse som kan göra att det blir enklare att minska sin påverkan.